What's up? What's up, que pasa? Det är jag som är Christian. Och det här är Rodde. Och det är vi som är Hermanos Bernal. Checka in duvetinte.se. Yeah! Tjena, tjena. Det här är Martin från Wow.me, svensk hiphop på nätet. Se till att kolla in en resa genom hiphop Sverige. För det får du träffa mig och en massa annat skön folk. Men framförallt, du får se och höra hur fet svensk hiphop har blivit år 2010/2011. Props till Melika från Du vet inte vad det är, och där det händer. Melika, du vet inte vad det är. Det här är homie från. Tack för allt stöd, tack för allt support. Det ska bli kul att se hela dokumentären. Är jag fortfarande i huvudrollen? Geo, det här är E-boy aka College Boy. Och jag hänger med Melika och du vet inte .se. Svensk hiphop. Jag gör ju inte min senaste skiva handlar inte om att jag är 24 år och bor på Kocksgatan och är den killen liksom, utan den handlar ju om att jag är 36 år och har 3 barn och min situation idag. Så att jag försöker hela tiden hålla mig uppdaterad liksom med att jag skriver musik utifrån där jag befinner mig. För då blir det på riktigt. Precis, precis. Men om vi går till det här med Bananrepubliken, var kommer namnet ifrån? Bananrepubliken kommer ifrån... man brukar säga det om små, så här, ganska illa skötta diktaturer med mycket mutor och mycket fult spel bakom ryggen. Och jag bestämde mig ganska snabbt när jag gjort min första skiva att, och fått känna på hur det var i musikbranschen och liksom se hur det funkar och hela politiken med liksom radio, tv och allt det där. Så kände jag bara så här, för fan, det här är riktigt, riktigt elakt här liksom. Och folk är väldigt mycket vän när det går bra och liksom sen försvinner de så fort liksom vinden vänder och så här. Så jag bestämde mig ganska snabbt att jag ville att min skiva skulle heta Bananrepubliken. Och när jag fick den här förfrågan om att göra den där label-etiketten då, det var inte ett eget skivbolag utan en etikett liksom. Så tänkte jag så här, men då är det lika bra att jag kallar det för samma sak. Och då döpte jag det till Bananrepubliken. Jag gillar ju det namnet fortfarande, jag tycker det är svinbra. Det är liksom, mitt företag heter det. Och det är en parodi på liksom, eller det är en parodi på musikbranschen så som jag ser på det liksom. Jag liksom när folk frågar vad det, eller om de får en faktura eller någonting så vilken av det. Det låter lite så här. Men vilka var det som du hade signat? Det var väl ett par? Det var Feven, det var Triple Ett, det var... Jag gjorde I9-skivan. Jag signade inte Ayo, men jag fick... jag fick ta hand om honom, sa de. Eller de ville att jag skulle göra det. Och då tog vi in honom och då kom han in på... Det var när han började göra sin andra skiva. Men sen så blev det massa turbulens där. Jag minns inte exakt hur bollarna gick med just den grejen. Men även skivan gick jättebra. Och jag la ner så sjukt mycket tid i det här projektet. Jag, verkligen, jag gick in i så hårt. Det var en rolig tid. Det var kul liksom. Men jag tror också att det blev för mycket. För det är liksom hela svenska hiphop. Scenen bara, det bara sprutade ut artister. Och ska man veta också att när jag gick runt och liksom, när vi gick runt med min demokassett och försökte få ett skivkontrakt 97. Vi var runt 96 också, men då var det verkligen sådär negativa vibbar som vi fick tillbaka på den här grejen. Och liksom det var såhär, svensk hiphop, det finns inte, det funkar inte. Så för mig var det ju också en chock när den här skivan, när min skiva blev en sån stort genomslag, så hur alla de här andra skivbolagen då började, liksom började helt febrilt söka rappare liksom, och designades rappare höger och vänster, det var allt från blues till Ken till Melina Vrede till liksom, det blev, och alla släpptes nästan samtidigt och gick till radio samtidigt och det var liksom svensk hiphop var fan överallt. Jag förstår att folk också tröttnade på det liksom, för att det blev för mycket och det blev för mycket media och det blev... Jag levde ju också ganska snabbt. Fick jag någon sorts naiv bild av att liksom det var så enkelt allting. Att det handlar bara om att göra en bra låt och sen släppa den och så bara ordnar sig skiten liksom. Men
det fattar man ju sen när det väl börjar dala liksom. Min karriär började dala också och jag liksom får känna på hur hårt det kan vara. Så kände jag ju liksom, jag har ju också fått simma uppåt ströms väldigt, väldigt mycket. Och framförallt stora delar av mitt partiet av min karriär, alltså från, skulle jag vilja säga, kanske 2001 fram till 2008 egentligen, 2001-2007 har varit ganska tuffa år. För att det handlar ju så jävla mycket om att bevisa sig hela tiden, att det liksom funkar. Och vi bor trots allt i ett rockland liksom, och vi hiphop har ju extremt lång väg kvar att vandra innan det är helt accepterat liksom. Men om man tittar på ungdomar idag så du behöver inte vara ute i en förort för att du ska upptäcka att unga lyssnar på hiphop, utan det är i alla samhällsklasser överallt liksom. Det är i innerstan, på landet liksom, in för var som helst liksom. Folk lyssnar på hiphop, så är det unga människor. Absolut. Men de här som du har signat, har du fortfarande kontakt med dem idag? Nej. Alltså, Bananrepubliken lades ju ner. Nej, men att du har personlig kontakt. Jaha, du menar så? Ja, alltså Aina är ju, eller Henrik, och det är ju nära vän till mig. För även, jag har ju inte pratat med alls på nästan 3 år, men vi har väl så här, skickat en meddelande till varandra på Facebook liksom. Samma sak med Ayo. Vad heter det? Vilka fler? Adam Tripple. Ja, det är så här, jag kanske springer in i dem någon gång. Men vi har ingen kontakt annars. Men du fick ju många artister att börja köra på svenska. Ja, alltså det var ju så här, alltså rap på svenska var ju inte, det var inte liksom, det var inte jag som kom på det. Nej. Utan det var ju många som gjorde det innan och gjorde det bra, tycker jag. Latin Kings till exempel. Men jag tror att min skiva, mitt sjätte sinne var en sån skiva som gjorde att folk kanske inte, eller jag tror att många tog det vi gjorde på allvar. Alltså den skivan blev väldigt, och det var väldigt mycket gäster och sådär. Och så jag tror att det blev en effekt utav det, att många blev inspirerade då liksom. Ja, men fan, så här kan man göra. Eller, jag vet att den inspirerade lite artister i Norge och Finland också. Så själv var jag väldigt inspirerad av Danmark, för jag tyckte att där nere rappade de på danska långt innan liksom, vi liksom fick en scen som blommade på svenska, så fanns det en scen i Danmark. Så jag tittade väldigt mycket på Danmark. Men har du fått någonting, alltså din musik har kommit utanför Sverige någonting? Alltså inte Norge, Danmark och så, då menar jag lite längre. Nej, alltså inte på något riktigt sätt sådär. Men herregud, det är klart att det finns svenskar som lyssnar på Petter ute i världen sådär. Men inte liksom i någon form av resultat i liksom spelningar eller någonting sånt. Vi har absolut inte gjort. Jag har inte haft det behovet heller. Det var många som var sådär på mig liksom. Ska vi inte rappa på engelska och sådär? Nej, det har aldrig liksom slagit mig att ens försöka, för att jag, det är inte det som är grejen med mig. Jag tror att min grej är att jag rappar på svenska och att jag gör det så som jag gör, och att texterna på svenska är så pass viktiga för mig. Jag skulle aldrig kunna göra det på engelska liksom på det sättet. Och jag har liksom inte det behovet av att åka runt världen runt. Då kan jag aldrig resa på semester istället. Och så länge jag liksom klarar mig och kan göra det jag vill göra med det jag gör här, så är det bra för mig. Men vad är det, alltså verkligen, för du har ändå hållit igång, du har inte gett upp under de här åren. Nej. Men har det varit något att du vill ge upp och inte hålla på med musik längre? Ja, alltså jag tror alla artister mer eller mindre någon gång så här, säkert ett flertal tillfällen ifrågasätter vad man håller på med. Men som jag sa då förut, är att jag tror att i mitt fall så är min passion är så jävla stor liksom. Så alltså varje gång jag hamnar i en sån situation att det verkligen inte går bra och att jag liksom ligger verkligen långt ner i skiten och bara känner att fan, det här funkar inte. Folk gillar inte vad jag håller på med, de gillar inte min grej liksom. Då hamnar jag rätt snabbt i någon sorts här rockig läge, att jag liksom ska slå underifrån och bli så underdog. Och jobba ännu hårdare och försöka göra ännu bättre grejer för att liksom på något sätt motbevisa
Och så har det nog funkat för mig rätt mycket de senaste åren och hela tiden känt så här, jag måste motbevisa hela tiden alla de som tvivlar på mig eller på min kapacitet eller min färdighet att göra musik eller låtar eller de måste jag liksom motbevisa, känner jag. Och så det drivs jag utav fortfarande sjukt mycket. Så det är flera drivkrafter i mig som är viktiga. Det är självklart svensk hiphop och sen att jag älskar att rappa liksom. Och det är min stora identitet och allt det där. Men sen också just den här liksom att hela tiden vill jag göra bättre ifrån mig. Liksom det där, den är ju viktig också. Hur länge tror du kommer hålla på med musik? Jag tror att jag kommer vara involverad i musik länge och liksom i det sammanhanget att jag kommer jobba med någonting som har med det här att göra, det tror jag. Sen om det är att jag står längst fram på scen eller inte, det vet jag inte. Men som sagt, scenen är viktig för mig och när det gäller min ålder så har jag liksom, känner inga direkta begränsningar. Och det som är intressant med hiphop idag är att du ser artister bli äldre, liksom rappare. Många rappare som jag såg upp till på 90-talet håller på fortfarande och släpper sjukt bra skivor. Och jag tror bara att det är en tidsfråga innan vi har en sån rappande Mick Jagger-version. Sådär. Så jag vet inte, jag har ingen aning. För mig handlar det sådär om att har jag någonting nytt att säga, någonting mer att tillföra så kanske jag kommer göra 10 skivor till. Samtidigt skulle det lika gärna kunna vara slut imorgon, det vet jag inte. Det beror ju helt på liksom, inspirationen sådär, och det som driver mig. Men sluta med musik och liksom helt och hållet jobba med musik, det tror jag skulle vara svårt för mig för att jag... Liksom, jag samlade skivor sedan jag var 10 och började liksom skriva texter när jag var 17 och började rappa professionellt när jag var 24. Så det är, liksom, det är svårt att hoppa av allt. Absolut. Det där. Jag skulle tappa hela min personlighet, tror jag. Kommer du ihåg den första skivan du köpte? Eller var det kassett eller var det sån här? Nej, det var skiva. Jag kommer ihåg liksom, det var någon blandning av min bror lyssnade på väldigt mycket bra musik. Så, där, så jag blev väldigt snabbt inslussad i ganska... schysst musik som bra reggae och sådär. Mycket reggae var det i början. Det var en skiva som heter Forces of Victory som Linton Kwesi Johnson är från artisten. Jag kommer ihåg att det var en tidig skiva som jag köpte. Men samtidigt som jag var som alla andra barn, jag gillade Anna Book, jag gillade liksom rätt Beatles, liksom rätt ABBA. Jag lyssnade ju på allt sånt samtidigt som jag självklart då lyssnade på de grejerna som min bror lyssnade på som jag såg upp till honom då, som var 6 år äldre. Kul. Innan du började som bara Petter, liksom så, så hade ni en liten klick. Sherlock, om jag inte har fel. Sherlock är ju egentligen... Vill du bli en svensk hiphop-legend? Ska du bli en svensk hiphop-legend? Du kan göra några hits tills du ser att du är känd. Men kommer du bli en svensk hiphop-legend? För du kommer få jobba hårt på det. Blod, svett, tårar, kämpa många år på det. Stå emot hat och smärta när de slår på dig.